Är du lite hungrig? Bro, jag är fett hungrig alltså. Kaggen bara, den kurrar, den nästan skriker. Det känns som ett år sedan jag käkade. Du, på tal om ett år sedan. Jag tror det är exakt ett år sedan idag vi käkade, eller vi försökte käka 100 sushibitar på 100 minuter. Den är fan sjuk. Men hur fan kan vi toppa det alltså? Jag vet inte. Alltså, vi kan ju börja med att försöka klara en challenge någon gång. Okej, ja, den gjorde ont, men den gjorde ont, det gjorde ont. Jag tänker så här, sushi är gott, men det finns, vad är bättre än sushi? Lite godare. Burgare. Burgare? Pizza kan vara nice. Ja, pizza kan vara, kebab kan också vara nice. Kebab liksom, en rulle. Men, ja, burgare, det ligger någonting i det. Det ligger, eller det är någonting jag säger. Jag har en tanke, jag har en idé. Följ med mig. Ser du där borta? Jag ser. BAP, BAP. Burgers and Pastrami, Sveriges bästa hamburgare. Jag tänker att vi kliver in där och vi ber dem. Nej, du får vänta på min beställning. Okej. Tjena! Oh, tjena. Är det bra? Det är bra, själva då? Ja, det är fint. Är det bra med din broder? Så här ligger till. Vi är hungriga. Och vi vill köra en liten challenge här. Jag vill beställa 100 burgare. 100 burgare? 100 burgare. Och det här ska vi smälla i oss på 100 minuter i tanken. 100 börjar i 100 minuter. Ja, förmodligen kommer vi käka lite mer och det kommer kanske gå snabbare. Men vi kan börja där liksom. Så vi lägger en sån beställning, sen får du får smälla på lite vad du vill på då. Jag kör Royal. Royal. Om det funkar för dig. Ja, det är fint. Ja, men grymt då. Super. Kör vi. Nu snackar vi. Flaggorna är på alltså. Hur många är det som lastas på här nu? Nu är det 50. Där är 50 stycken. 50 första. Nu är det 48,2 till. Okej. Okay. Alltså du har varit jävligt kaxig nu off cam här innan när de här börjarna. Så jag tänker det här. Ja, men det där blir bra. Det där blir bra. Det var fint. Jag vill bara välkomna dig till en ny video. Gott folk, glöm inte tumme upp där, subscribe om du är nya. Vi ska försöka smälla i oss 100 burgare tillsammans på 100 minuter. Vi får se hur det går. Jag tror det här kan bli jävligt svårt. Det här är enligt mina beräkningar 2 kilo kött var, så 4 kilo kött tillsammans plus allt bröd. Det är saltgurka, det är lök, senap, ketchup och du vet, alltså det här är ju ost också, som alla de grejerna. Ja, oj, just det, jag glömde. Det är en flagga också. Jag tror det kan bli svårt. Men vi försöker göra vårt bästa. Ni får gärna skriva kommentarer om ni tror att vi kommer klara det. Okej, men jag går in på timer här och så kör vi igång då helt enkelt. Klockan är 16:07 nu. All right, Europa. Nu kör vi igång här då. Let's go. Bam! Där är vi live. Ska vi börja? Nu börjar vi. Du kan inte börja med dem, det där är finalbörjarna. Jaha, okej. Okay. Eller? Om du börjar därifrån så börjar jag härifrån. Det har gått så fan. Okej, tar du en burgare i två eller tre tuggor? Två. Jävligt gott. Ja, jävligt gott, ja. Mm. Vi är lite besvikna på oss själva från förra gången. Det är ganska sällan jag klarar sådana challenges. För att jag sätter alltid ribban så jävla högt upp. Jag vågar inte ta ut någonting i förväg. Ja. Men jag tror jag har större chans idag än på sushi. Ja, absolut. Nu var sushi ganska nära för mig. Jag snackade igår igen. Ja. Ja. Okej. Okay. Hur många har ätit? 2,5. Det är bara, man räknar bara flaggorna. Det är perfekt. Vill man ta det lite lugnt eller vad vill man göra? Jag tror att vi kör lite mer lugnt alltså, för det kommer hålla mer en längre runda. Mm. För om vi käkar så jävla snabbt så kommer vi mätta snabbt. 100 minuter, det är ganska mycket. Ja. Men jag tycker inte säga någonting förrän så vi börjar, om vi närmar oss nästa, alltså 50 punkten på båda. De här burgarna, de är inte varma för alltid liksom. Nej, och därför man måste bara hålla en stabil takt. Nu är det jävligt gott, alltså riktigt jävla gott. Vi är på BAP förresten, för jag som inte vet, Sveriges bästa burgare, 100%. Utan tvekan. Allt här är gott. Men, om en halvtimme, typ, jag tror inte det kommer vara så gott då. Ja, som kanske. Förra gången, då tävlar vi mot varandra. Jag kom närmst. Ja. Men jag klarar inte. Du får tänka på de där bitarna sushi var också, det var inga små bitar. Alltså, det var ju gigantiska. Det var riktigt stora bitar. Men jag tänker att vi dammar av en bricka. Sen chillar lite. Eller? Ja. Alltså, du vet att det här, allt som ligger här nu, det är bara hälften. Vi ska äta en till som bricka sen. Brödet känner jag. Jag är rädd för brödet. Det är det. Alltså, kolla här. Det är rejäla burgare då. Alltså. Folk tror säkert att vi kommer käka under 60 grams puckar. Men det händer inte. Fan, inte ens Matt Stone, tycker du? Ja. Ninos, vad tror du? Vad ligger ni på?
Det här är, vi käkar en varsin bricka nu, så jag är på 9 stycken. Om ni frågar mig, alltså ni måste klara av det. Alltså. Ni kan inte faila på varje challenge. Vi blir blacklister från Bappan och sådär. Nej, men... Nej. All den där muskelbyggandet i onödan. Ja, det är sant. Det är jävligt sant. Jag börjar visa lite varför jag har biceps. Liksom. Känner inte att det börjar bli starkt med senapen? Det blir starkt liksom. Man känner typ det styrliga i käften av gommen. Alltså så här. En sån här hamburgerbit jämfört med en sushibit, det är stor jävla skillnad. Ja. En halv sån här är sushi. Nej, inte, nej. Tror inte det. Jag tror det här är värre. Jag tror det är easy peasy. Nu har vi klämt igenom en hel sån här och det är 12 stycken. Då har vi 12 bar här, plus en till, det är 13. Jag undrar mycket det, alltså, om du ska smälla upp det till en vanlig burgare. Nu får vi se, hur löser vi det? Och du knäpper också upp det. Det är en smart taktik. Hellre gör det tidigt än sent. Nej, men vi har kört i 10 minuter nu och vi har käkat 24 burgare. 24% done. Bro, jag tror vi har det här helt ärligt. Ja, nej. Tror du på riktigt? Ja. Ser du Ninos peppar, bro? Nej, de kommer klara det. Det är nästan 100. I början, jag bara, ja men vi ska bara äta det här sen det är klart. Så bara, ja just det är så här mycket till igen. Eller, kan du trolla lite eller? Nu andas lite frisk luft. Sträcker på oss. Sträcker på kaggen. Andas. En paus snus. Oh, vad är det för snus då? Nox, han vill ta. Ska vi skåla? Ja, men jag har innan ni är inne då. Mm. Nej, chilla. Have a nice day. Jo, det står det där. Ja, fiffan. Då skålar vi över den. Fan, hur känner du det? Nej, men det känns bra, men det är så här, vi har käkat 24 burgare av 100. Ja, men alltså tillsammans. Vi ska käka 100 tillsammans. Alltså. Det är ju, ja, det känns inte nu liksom. Ja, det är jobbigt. Jag kan äta liksom mycket till, men det är tufft. Visa bickan nu. Nu får du visa bickan. Nej, men fan. Nu har jag gjort mitt här ute då. Jag tror jag vandrar in igen och fortsätter det här kalaset. Det låter bra, va? Alltså, det går ju bara rakt in i bäckan. Ja, rakt in i bäckan. Det är det. Nu kör vi. Let's go. Jag insåg att den här kameran räcker också, så... Men direkt, jag tänkte att vi skulle ta lite en paus där emellan. Vill du bli King Kong Matt direkt? Alltså, vi är ändå 127... En timme och 27 minuter på oss till. Vi skulle ju... Men problemet är då, va? Kan man micka de här, eller? Sådär. Välkommen tillbaka. Tack, King. Tack som fan. Kul att vara här. Är det en till bricka var här eller? Ja. Sen pausar vi. Det här var inte jättevarmt längre. Nej. Det gick skönare att beta av några gram. Sen pausar. Fattar du? Alltså jag kan säga såhär, jag kommer inte kunna beta av allt ännu. Ja. Det blir tufft. Jag tänker med ett varv runt kvarteret liksom. Som vanligt regler. Jag glömmer alltid den nämna regler, men man får ju såklart inte kexa, spy, kräkas. Då är man ute. Peta någon på din korv där ute. Rör någon på din korv i något sätt. Av något slag. Och då är du ute. Dricker du vatten då är du... Man får peta på korv. Nej, men jag tänkte på harakiri. 5 fucking minuter, ingen senap, ingen ketchup. Men vi är ju både senap och ketchup här, så vi diskade för länge sedan. Om vi skulle käka harakiri-korven. Men som ni ser här, det är mycket kladd och gojs här liksom. Det här är ändå liksom en... Det är en rejäl jävla bakelse det här alltså. Sluta äta så snabbt, skärp dig. Ja. Jag äter i min takt. Ja. Vi är 19 minuter in. Alltså principen är att vi ska trycka i oss. Allt där innan. Nej. Vadå? Men 10 börjar på 10:e minuten. Jaha, har du räknat med det? 10 börjar det var 10:e minut. Ja. Men det är för snabbt. Jag tror att jag räknar fel där. Alltså typ 5 börjar det var 10:e minut. Eller jag är helt i mitt huvud. Jag har gjort lite mer luft i den här. Så att nu kommer det mycket lättare att ta en tugga här. Ska vara helt ärlig med dig. Det börjar kännas lite. Alltså. Ja, på riktigt facts nu. Du, om du äter tillräckligt mycket mat, kalorier och sådär. Du kan nästan känna dig full. Lullig. Alltså du blir koko. Ja. Alltså, när vi körde sushin, ja. Du kunde knappt stå efter. Ja, nej, men du vet, jag vet inte vad som var felet på mig liksom. Och när vi körde hemma hos dig. Nu körde jag hemma hos mig när jag åt kalorier där. Du vet, alla typ kalorier jag har kört. Jag blir konstig, jag blir rolig liksom. Eller rolig, jag blir... Alltså, så nu börjar Adam komma in i det. Han sitter och garvar åt allting. Man kan tro att han har smokat någonting nästan liksom. Det men här, han försöker en hamburgare. Undrar om det är med kroppen. Inte ätit på tisen någonting på väldigt länge. Och sen bara helt från ingenstans på att få massor. Och det blir fan mycket för kroppen att processa. Och den bara... Bro, vi ska ägna våra liv till att... Jag börjar gråta. Vi ska ägna våra liv till att göra den här teorin. Det här är svårt alltså. Det här är fucking svårt. Det jag vet inte vad det är med det svårt. Det är brödet alltså. Det är brödet på riktigt. Jag håller tal här till er, vänta. Jag bara svärja. Det är 4 kilo totalt vi ska käka. 2 kilo var. När jag mötte matkoma, jag och Anton. Mm. Då var det 1,5 kilo var. Och sen var det ett bröd i botten, ett bröd i toppen, så var det lite ostar och sådär. Det var tufft, det var hårt som fan.
Det var tufft. Sen har jag kört mot Joppe 1 kilo kött challenge. Det tog också emot som fan. Nu var det typ 2 år sedan. Kan du fatta? Här är det 2 kilo kött var. Plus alla de här grönsakerna. Du vet, lök, senap, ketchup, majonnäsen och allt bröd. Jag undrar hur mycket bröd vi äter liksom bara. Kom, jag tror vi kan få det. Det här är en jävligt svår challenge. Alltså det är det. Det är riktigt jävla svårt här. Jag hade gärna velat dricka lite vatten. Det får du inte. Kom igen nu. Kom igen. Min status just nu är att det här är... Det är ganska mycket massa liksom. Det är mycket kalorier. Det är mycket bröd. Hade du klarat? Om du var i min sits här, hade du kunnat gjort det här? Alltså, jag vet inte hur många jag skulle klara av, men jag ska nog testa om ni kastar in handduken sen innan. De resterande kommer jag klippa. Ja, det är så. Okej, okej. Det var ett wildcard som kommer hjälpa till här. Det där gillar vi. Hur mycket bröd är vi äter? Jag tror varje en, jag ska kolla faktiskt vad de väger, men jag kan tippa på att kanske varje en väger 30 gram kanske. Så 30 om... Gånger 100? Ja, 3 kilo bröd eller? Ja. Nej, vad är det 30 gånger 100? Jo, 3000 gram. 1,5 kilo bröd var, 2 kilo kött, plus gurka, majonnäs, ost och grejer. Alltså shit, det här är mycket. Jag är inte mätt, jag kan fortsätta. Men jag känner helt ärligt för att pausa lite. Typ hitta på någonting. Vi tar ett varv. Vi tar ett varv. Alltså om jag käkar typ 2-3 till, då är det liksom så här, då kommer jag vara fucked typ hur det kommer. Du är den nivån. Ja, det är den nivån alltså. Jag är helt ärlig. Jag är inte där, jag kan säga, jag kan säkert äta en hel, alltså så här, de här 5 som ligger, jag kan lätt äta dem. Det har varit nice att avsluta 50 stycken och bara bam. Men samtidigt när jag sitter här och bara, hur många bättre? Vad beror du på det här? Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 50 minus 13, 37 stycken. Oh my god, vad dåligt är det? Alltså nej, vad dåligt är det? Jag skäms alltså. Vad fan tänkte jag? Kunde inte gjort 10 gram? En liten köttbulle liksom. En liten boll. Det här är en grej med Samuel. Varje gång han är mätt, då sitter han och äter det från det som finns kvar. De här små grejerna. Tröstpris. Ja, nej men alltså det här är... Alltså jag är ledsen att behöva säga det, men det här är fan mer svårt alltså. Hör du, nu får du fan mycket. Efter den här början tar vi ett varv runt kvarteret. Jag tycker Samuel, han satt innan den här videon här, ända han sa bara... Adam, nu får du fan bete dig, helt ärligt, syst, alltså du skämde ut dig. Nu är det jag som sitter här, och är den duktiga pojken. Jag sitter här till början. Vad gör han? Han är nere på luren förmodligen. Sitter där och pillar sig på skinnbanjon och kollar på TikTok. Alltså det är skämmigt. Jag känner bara att jag behöver gå på en liten promenix. När jag tänker efter, Samuel har ätit typ 16 burgare. Jag tyckte det är mer fler än vad han har gjort. Jag tror jag tyckte det är mer 5 eller 6 fler än Samuel. Samuel! Ja? Någon fantan skyndar dig. Vadå? Bro, jävla. Du kan sitta där inne och kolla på TikTok hela kvällen. Kom igen nu för fan. Vi har mat att äta. Så kanske ser du bulltungen när han ska äta så mycket och vara så duktig. Ey, vad nice. Ninos joinar. Fucking kung, ja du vet. Alltså så här, det är bara inte att vi kommer inte kunna lösa det här. Grabbar. Tja. Tja, vill ni hjälpa oss ni, kanske? Man. Du kan göra det. Mannen. Ja. Det blir redan tappa sommaren, jag är jävligt besviken. Men käka på en jävla. Ja, men det är så. Ni tar en varsin burgare här. Vi gör det. Ska bara köra på? Ja, ta en varsin burgare. Är för att ta den? Ta en. Tror vi kommer klara 100 själva. Så här, det här är bara, det här är Kings. Det är Kings som bara klev in lite snabbt och bara, oj, råkat ha en tugga. Jag är lite besviken på det, jag ska inte ljuga. Det var väldigt fin gest. Vem fan bryr sig om ifall... Okej, vad var de? 5 grabbar tog en varsin burgare. Det är inte hela världen. Det är för en god sak. De blev skitglada. Per som är en knöliga restaurang kommer skriva i chatten. Det där var minus 5 stycken burgare. Och det där räknas inte då, som en officiell. Ja, men 5 ungdomar här nu blev jävligt glada för de fick ja, käka burgare. Ja, det är jag glad jag gör. Det är jag glad. Jag skiter fan ifall vi inte åt dem. Jag är glad att grabbarna fick. Ja, jag med. Jag är glad grabbarna ska käka. De måste bli stora och starka. Exakt. Så man kan banna. Alltså 100 burgare på 100 minuter. Vem sa att du och jag ska bara käka dem? Egentligen. Nej. Där sa du någonting smått. Hörde du mig? Du hörde vad jag sa va? Exakt. Du gillar det va? Men det var smart. Ja, det var smart. Ska vi bara dra in folk eller? Vad gör du? Ja, Ninos kommer ju komma in som en linje. Nino! Han kommer hoppa in Ninja Turtle här och bara pam. Och sen kan man bara... Välkommen. Vi har 56 minuter kvar. Kan du också den? Varså samma. Den bara ryker. Oh my god, du kom ut. Ja, kolla här, det bara ryker. Jag kan lätt smälla i mig en 2 sådana här stycken, men det är... Varm då? Ska jag göra det? Ja, herregud, så beställer jag hela tiden varma.
Okej, okay. Oh, vad nice med varma. Ninos tappar ju in nu. Han är med oss nu officiellt. Ja, exakt. Vi har ätit lunch också. Vad händer? Du är 40 cm längre än Sampe. Ja, eller hur? Du är större med en. Större, kom igen. Du är 2 år äldre också. Kom igen nu. Jag är en gammal farbror. Ja, jag är en gammal farbror. Ja. Vad är det du äter nu? Har du sett dina de större skostorleken också, eller hur? Du har liksom tekniskt sett, du har mer volym, massa, allt över mig. Ät nu. Bro, jag har ätit mer än dig. Stort sett. Bro, det handlar om samarbete. Ja, men jag har ju också ätit. Jag åt en kall precis. Okej, jag är inne i min sista på den här brickan i alla fall. Det är bara att köra nu. Femte. 5 stycken. Det finns plats för många mer. 56 burgare är liksom, det ligger i någons mage nu här, vilket är bra. Och jag tycker vi firar det med att jag och de här i alla fall kommer behöva gå runt kvarteret här liksom. Ett varv bara. 5 minuter, bam, andas lite, sen kommer vi tillbaka och då köttar vi. 47 minuter och 42 sekunder. Och där rök den sista biten. Snyggt. Alltså det var jättetufft. Fatta om det var de andra bröderna. Det var ju andra bröd som vi såg som vi skulle haft. Vi går in och kollar. Vi skulle haft från början. Jo, vi går in och visar dem. Linus, får vi gå in och visa de där bröden som vi egentligen skulle ha käkat? Så egentligen, det var fel beställning från Kringland. De här var för stora. Alltså. Och du klagar på de andra? Ja, alltså hade det varit de här, jag hade gett upp innan ens. Jag ska inte stå i en tugga alltså. Det här är ju som en lite mindre än en vanlig hamburgare. Jag knäpper loss lite. Är det okej eller så? Skönt som fan. Ska man gå in och klippa sig en snabbis eller? Ja, lite kul. Han letar efter en frisör, den där killen sa han. Här har han ju. Här kan han gå in och klippa sig. Vi ska fortsätta bara vandra runt lite, andas lite. Och timern står på. Det är 41 minuter och 19 sekunder kvar. Tjena! Vad vill du? Du, jag har en fråga till dig. Kom hit. Jag och Adam håller på att käka 100 burgare på ball. 100? 100 stycken. Ja. Är det efterbliven? Ja, men vi är på 50, så jag tänkte ge den om du hjälper oss, eller hur länge är det till du här? 7. Ja, det kan bli knas. Jag tänkte att om du hjälper oss med resten, då får du ett PS5. Så gör vi. Deal! Deal! Så här förhandlar man. Ja, han sa att jag skulle komma till Bapp om en kvart nu, men nu har jag tydligen lovat bort ett PS5 här. Det är lite knas, men vi får hoppas på att han inte kommer och att vi inte klarar 100 burgare. Alltså du, han blev direkt bara, ja! Deal! Deal, så här med dealar! Jag kan säga, han har tjatat på mig om att jag ska fixa fram ett PS5 till han i flera år. Flera år, sen det kom ut. Han tror att jag kan fixa ett PS5, men jag kan inte fixa ett PS5 bara sådär. Vi får se, men nu har jag lovat han. Vi får se vad som händer. Nu är vi framme i Bappen, så nu går vi in och fortsätter käka. Adam, vad händer här nu? Vad tänker vi? Jag tänker bara en återställare, vilket bättre sätt än att trycka i sig en liten Jägershot. Lite rejält jävla glas här. Jag vill ju till Valhalla nu. Okej. Okay. Oh, kolla hur kall den är. Bro, jag ska till Valhalla nu. Skål på den då. Skål. Fy fan. När man är lite drunk och King Kong liksom, då blir man ju mer sugen på mat och kalorier. Det är vissa sätt det är lättare. Kanske är the way. Vi ska kraka in de här grejerna. Välkommen in. Jag måste stretcha bara. Har du käkat mycket då? Nej, ingenting. Ingenting? Hur många ska vi käka? Vi är på 56 stycken just nu. Hur många ska jag klara av? Ja, men vi får se. Så många du kan. Är du bra på att äta? Ja, mina ögon är hungriga, inte magen. Jag skyr ju över min kund. Men vadå, väntar din kund nu? Ja, i färgen. Det är PS5 på gång, gubben. Jag tycker, vet du det? Jag tycker jag är värd att få köra din RS7. Ja, absolut. Då tar jag din... Abarth. Exakt. Det är 19 minuter kvar. Har ni presenterat nya medhjälpar? Behövs inte. Nej. Man måste uppleva mer. Men vi vill se minst... Vi har en extra här. Dunja, hjälp oss. Akta min burgare. Vi tackar jag till alla hjälp, till all hjälp. Hur många hade du kunnat smälta i dig? Vad tror du? Allihopa. Om jag hade min vanliga lunchtid. Okej. Okay. Är det lunchtid nu? Nej. Ja, typ. Ja. En kvart. De var bra. De var bättre. Ja. Det var stopp i mig nu. Va? Andra. Tredje. Va? Nej. Amatör. Nej, räkna. Det här var skitgoda. Han tar hela ryggen. Move down the bench. Inte ens bara att byta bänken, grabbar. Amy. Vad jävlar. Du är hungrig alltså. Är du bara bra på att äta? Jag sa det. Mitt öga är hungrig. Mitt öga, ja. Får man ta med sig take away? Ja. Hur många? Nej, men hur många vill ha? Vad får jag? Take away. PS5. Riktigt?
Nej men alltså om, vi kommer upp till kommer upp till 100 då kommer en surprise liksom. Om ni snubblar på 95 99 det här fingret vill inte jag ta upp igen. Nej. Men det behöver inte jag då. Men hur många det tål på den här brickan? Du har ju ätit typ vad är det? Hur många har du ätit här? Fem eller? Det här är din. Hur många åt du? Jag åt en för du skulle men jag vill att du skulle. Ja, hur många åt du? Två åt jag. Ja, tre. Fyra. Ja, och Dunja en. Fem. Hur många var det? 12. Sju. Bara? Det här är sjunde. Känns som att jag är blåst. Han har en filosofi. Man vet aldrig när man får mat igen. Att lyssna, om jag hade en kvart till. Jag hade tagit en cig och sen tagit 10 till. Oh, vad är det sant? Okej, du tar med dig fem nu. Men vi måste ju ha bevis på att du äter dem. Ja, jag håller med. Kan du inte äta dem? Vi kommer komma förbi dig. Okej, jag svär, kan inte hänga med honom? Nej, men vet du vad? Vi kommer förbi dig sen. Då vill jag se fem flaggor som ska stanna här i. Ja, låt dem få äta dem. Vi kommer kontrollchecka papperskorgen också. Väntar inte personen där borta? Jo, hon väntar. Ja, jag sitter och käkar burgare. Mat är viktigt. Mat är fan viktigt. Jobb då lär han dig slutkläder. Och då ska vi börja tåga lite nu. För er som inte hänger med här i svängarna så är det då 7 minuter och 40 sekunder kvar. Jag kommer kunna ta gimme 2 till. Jajamän, för fan. Tjena, tjena. Du signar ut. Jag måste, jag hade tagit faktiskt. Jag hade klarat av brickan till. Men jag har ätit 7 stycken. 8-7. Jag tar med mig en också, va? På vägen. Gör det. Oh, han klämde i sig. Hur många tog han? Han tar med sig också. Nej, 11. Nej, men vilken krigare. Jag har 7 barn, jag behöver den där PS5-man. Ja. Har du 7 barn? Nej, jag har inte en unge. Vi ses. Ha det bra. Tack så mycket. Hej då, Raymond. Tack. Det där var våran... vårt wildcard. Ja, det är riktigt bra wildcard. Ja. Han stod och klippte, alltså... Han är frisör, han tog klippte hår. Han sa till sin kund, vänta jag kommer snart. Han sprang upp hit, käkade burgare, nu går ner igen och ska fortsätta klippa. Vilken sjuk grabb alltså. Hinner vi? Alltså grejen är det. Nej men det är 4 minuter kvar, det är omöjligt. En till misslyckad challenge. Det är, hur många burgare till behöver vi? 30, nej 20... 26. 24. Jag är stolt av oss. Han bara misslyckades, jag är stolt. Det var jävligt roligt och... Det är 3 minuter kvar. Det är jävligt roligt att se i alla fall en sån här challenge. Fan, alltså det här var svårt. Ja, jag tar min 10:e. Ja, det är bra. Alltså den här videon, det skulle egentligen vara att jag och Adam skulle pressa i oss. Vi skulle sitta vid ett bord som vi gjorde sushi-grejer och käka 100 tillsammans. Men det slutar med att vi springer runt och hämtar frisörer som hjälper oss att käka. Minus hjälper oss att käka. Grabbarna som kom till vårt bord här hjälper oss att käka. Så på något sätt har det blivit en free for all slash team match. Jag tycker det var lite hårt team match. För 100 sådana här burgare, det var mycket svårare än förväntat mig. Vi smashar upp de där 26 burgarna som blir kvar. Nej, det är 24. Det är 24 burgare kvar, sen är vi på 100. Och sen så hittar vi folk som kan hjälpa oss att checka upp dem. Sen är vi på 100 liksom. Då är vi redo. Kom Sampe. Ja. Tänk att vi går och delar ut. Skambrickan. Ja, där är det. Där är det vi inte orkar äta upp. Om ni kollar, det är det här. Så jag tänker att vi glider runt här och kollar lite. Grabbar, ni hör den där. Vill ni hjälpa oss lite med grejer? Vi hade en challenge där vi skulle äta 100 stycken så här på 100 minuter. Vi orkar inte allihopa. Så jag tänker om ni vill ta en varsin och hjälpa till. Ja, gärna. Tack. Men jävla goda. Sådär ja. Bra. Nu försvann det. Ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken där. 8, 9 där. Skitbra. Vi har lite burgare. På förrätt liksom. Ja, det är bara att ta en varsin här. Sådär, grymt. Grymt. Sådär, det var hela brick. Ja, nästan. Oj. Det var bara min kvar. Ta en varsin. Ja, vi försökte käka 100 burgare, men det gick inte så jättebra. Så. Det här är några resterande. Och då har vi 3 kvar. Var ska vi köra? Vi kör dem där ute. Ja. Vem vill ha 3 småburgare? Ja. För vi misslyckades. Nej! Sorry. Det är helt fan. Ja. Snyggt, grabbar. Då är vi tekniskt sett... Du klarade 100 burgare! Wow! Ja men där var vi klara helt enkelt. Tack för att ni kollat. Men nu är vi klara. Vi klarar det. Fan vad nice. Fan vad kul. Vill du ha med dig resterande brödet där inne som de stora bröden? Det är bra tack. Jag vill inte, ha några bröd. Bra jobbat ni. Bra jobbat tack. Själva. Ja nej helt ärligt nu. Jag tror du käkar typ. Vad kan du käka? Jag käkar mest.
Ja men alltså, jag, du käkar inte så mycket mer än mig. Du har fortfarande. Okej, okay. Jag vet inte om det finns någon... någon kanske har räknat, någon här som har kollat på videon. Jag tror jag gjorde typ lätt 24-25 stycken. Lätt, enkelt. Gjorde jag. Du gjorde kanske närmare 30, ja, skulle jag vilja 28, säga. Skulle jag vilja säga. Kanske 4. Och det är liksom, alltså, tre sådana små burgare är typ... Det är lite mer än en vanlig stor. Så jag vet inte vad det blir. Alltså det är som att vi har käkat kanske... Vi får tänka... Jag vet inte, 7-8 vanliga, eller mer. Åh, oh, fy fan. Oh my god. Jag är helt jävla förstörd. Alltså jag räknar lite på det nu. Det är över 1 kilo kött har vi käkat var. Han har förmodligen käkat 1,5 kilo. Bröd. Jag tror jag har käkat typ 700 eller 800 gram i bröd. Sen har vi all majonnäs. Du vet, jag orkar inte slabla upp allting. Det är så jävla mycket grejer. Jag mår riktigt jävla pissigt. Men så här ligger det till. Tack för att du kollade på videon. Sorry än en gång för att vi inte klarade det. Fast vi ändå typ klarade det, skulle vi kunna säga. Kan vi säga. Jag är skyldig frisören ett PS5. Så jag sitter i skulden nu för fan. Så ni kan gå in och köpa en keps. Classified.se, ni tar länk i beskrivningen. Den här kepsen finns. Fler andra kepsar. Limiterat. De släpps bara en gång, sen kommer de aldrig med tillbaka. Jag kom på nu att det är två kepsar som redan är slutsålda. Så de kan inte köpa. Men det finns lite annat gott och blandat där. Och med det sagt så tackar jag bockar. Snyggt jobbat idag, bro. Snyggt jobbat som fan. Skriv vad vi borde göra nästa gång. Eller ska vi lägga om det här, för vi klarar ändå ingenting. Hej på er.